hanterar shooter-helikoptern. Shooter kommer prioritera helikoptern. Jag vill bara säga det att den personen som vi köpte de här robotarna av har inte gjort ett så bra jobb på att avidentifiera dem. Det står fortfarande robot 24 på dem, vilket innebär att någon har tagit gamla finska robotar och sålt som Atoll i hopp om att ingen ska se skillnad. Det gör ingen, därför att robot 24 och första Atoll är ju i princip exakt samma robot. Finnarna bytte ut dem mot varandra och ingen märkte någon skillnad överhuvudtaget. Så. Men då kunde i alla fall skrivit Robotsky eller någonting sånt på dem, så att det skulle bli lite mindre uppenbart. Kan man skicka in feedback till vapensmugglaren? Det står på cyrilliska på dem jag tittar på. Ja, på utsidan ja, men på insidan står det klart och tydligt Robot 24. Så uppenbarligen är det lata vapensmugglare vi har att göra med. Och ja, jag har bytt till L39. Vi behöver lite mera fart och anfallskraft för det här uppdraget. Framförallt så behöver vi dessa fina Robot 24. De är bra att ha mot luftmål. Vad säger du, Vishan? Jag är väl etta idag, va? Alltså, då var det jätteklart, tack så. Alltså, du är fortfarande... Du är lead, men du är inte ettan. Nej. Du rapporterar in tre klar och tacksam. Men, så du rapporterar fortfarande först. Och sen så rapporterar Airfix och jag. Så du behåller ditt nummer. Din plats i kö. Två är klar och tacksam. Tre är klar och... två är klar och tacksam. Nej, ett är klar och tacksam menar jag. Vad händer nu då? Nu har jag något. Tja, nu så. Ja, värst av allt var att jag var nära på att göra samma sak. Liksom där kö. Ja, tacksam. Jag älskar det här. Hur seg den är på att komma igång. På en sån bara fullt gas. Fan. Nej, men jag har ju en veritabel kanonbåt här. Två stycken KSP-poddar, en intern automatkanon och sen så två stycken jaktrobotar. Så det kommer bli kul. Entry team. Additional operators have just arrived. Välkommen. Airfix, hade du taxat? Ja. Då missade jag det. Då sätter vi igång med den här infernaliska maskinen. Skillnaden mellan MB-339 och L-39 är att MB-339 är synnerligen enkel att taxa med. Därför att där så tyckte man att ja, men vi sätter in en mojäng som helt enkelt fixar nose wheel steering. Med L-39, not so much. Man använder kontrollerade pulser. Ställer du dig i mitten, Vishan, så ställer jag mig på din högersida. Man använder kontrollerade bromsningar för att styra planet på plattan. Vilket är bland det mest irriterande som finns, vilket inte hindrar systemet från att finnas i MiG-19, MiG-21 och som tur är inte MiG-29. Nej. Och som tur är inte Jeff. Ja, skitsamma. Men man vänjer sig. Och när man vänjer sig så funkar systemet, men jag tycker fortfarande inte om det. Ni kan starta. Jag har högre take-off speed än vad ni har. Vad hade vi? Det var kurs 40 någonting. 40, var det 46? Det stod ju briefingen. Ja, men jag ställer typ 30. Runt 40. 29 grader. 29 grader? Ja,
Broms på. Vänta, jag ska också bara ställa in här. Uppdraget så. Idag är att understödja vår klient med att se till att de inte för in olagliga vapen i regionen och samtidigt förhoppningsvis få väldigt bra betalt för det. Skjuter du på gasen om 3, 2, 1. Den här som skjuter nu en champagnekork. Italiensk champagne, det är väl ändå inte en sak. Du menar italiensk mousserande vin? Ställ upp. Det var faktiskt en av de lite roligare detaljerna med att georgisk champagne är fortfarande en grej. Därför att sovjeterna tyckte inte att de behövde bry sig om att det måste komma från champagne för att, vad heter det? Shooter har startat och följer in. Jag går mot Hedingberg. Och så har vi 20 grader där kvar. Klaffar upp. Har du fortfarande på full gas eller? Ja. Jag har bara 160 km. Planar upp. Jag drar av. Ja, för jag har ingen chans att komma ikapp för jag har också full gas. Ja, men precis. Jag drar ner till 80. Ja, min angle of attack ligger lite väl aggressivt jämfört med eran. Så jag tror att jag får relaxa den lite och försöka komma ikapp er på det viset. Jag har fortfarande landnings-AOA här. Hur man får två flygande pianon att flyga mycket, mycket snabbt i några sekunder för att sen sakta ner väldigt fort. Först så slår vi på jaktrobotarna. Ska vi inte göra. Det är ingen roll, vi har ju ingen varning om du håller på med sånt. Nej, men vi måste ju betala för de här jaktrobotarna, så det känns de jag inte borde slösa med dem. Jag är väldigt nära nu, för jag hör någon motor som håller på. Ja, jag ser det i spegeln. Men då kan jag dra på lite grann. Det här går på 90% kanske. Det är väl... Oj. Ser du någonting med mitt plan? Med ditt plan? Nej, vadå? Under vingarna. Två rack och en. Ja, jag bytte. Jaha. Tänkte att du skulle bli lättare. Ja, det funkar ju på lastbilar och grejer. Jag har ju A-rack och ja, då tog du bort gunpods? Eller? Nej, du ser inte att jag har det eller? Jag ser att du har gunpods, men... Okej, nej, men det är 12,7. Jaha, okej. Okay. Ja, man får lite mer ammo i alla fall. Inte så lite heller. Jag vet inte om man ser någon större skillnad här utifrån. Ja, det är, man måste nog vara framifrån nästan. Det är kortare och lite. Det är lite bulligare. Vad är vi på? 8000? Där stötte jag på lite wake turbulence. Ända här bak liksom.
Jag skulle satsa på 15 000 ungefär. Ja, jag tror det är onödigt högt. 10 kanske. Ja, det räcker. Håll koll på kartan också så vi inte kommer för nära så vi spookar dem. Ja, vi blir jättetydliga. Det här är klockan, den 16. Oj, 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 oj. Kvart kvar. Egentligen skulle vi behöva gå lite höger, tror jag. Höger eller högre? Höger. Jag går typ... 50 grader. Jäklar vad jag har. Mitt plan bara gungar omkring hela tiden. Ja, det är du, rätt stabilt. Är det Jetwash då? Ja, kan det. Jag försöker trimma det samtidigt, men det är väldigt nostungt. Bra nu. Ja, jag ska försöka plana. Nu är vi på 10. Jag planar ut. Plantrim här då. Nu, incline. Det är bara... Jag stiger inte om jag ändå typ... 6 enheter. Angle attack. Men nu ökar farten bra här. Där ja, det är snart upp till 100. Är det... Lägger det här framme eller? Jag ska se. Ja, vi har ju bit kvar. Vad frågar du egentligen? Vad är det som låg här framme? Är det Bastak som ligger där framme? Nej, det är... Eller... Alltså, vi är ju typ... Vänligen bekräfta huruvida det är Bastak som ligger där framme. Nej, det är inte Bastak. Eller Bastak, inte. Precis, staden bakom bergsryggen. Ja, ja, ja. Men vi är inte ens... Det är en bra bit igen, alltså. Det är klart man ser väl dit. Jag ska se om man... Min karta ser ungefär 50 km dit. Så det är nog Basta där framme. Där ska jag se. Men jag tror den där är väl jämna, va? Den som är typ klockan... 11. Vi snackar om det som är klockan 12. Ja, men klockan 12. Klockan, okej, 12, klockan 11, klockan 12. Det måste vara målområdet om jag har läst kartan rätt. Pass. Är det kilometer rutor på kartan? Alltså de små minsta. Det som ligger i BQ39 där ungefär. Det är ju Jenna. Ja, det stämmer. Men jag tror inte att... Den är större. Den är stor. Det är ganska stor stad. Jag tror att det är först Jenna och sen lite längre upp. Okej, du flight lead, så vi litar på dig. Oops. Man stiger lite där. Men vi kan ju ta ett varv över... Nej. Och jag frågar varför ni fortsätter att stiga. Ja, men det... den... Jag kan inte kolla kartan och sådär, bara ja, om jag ska... Ja. Nej, men jag försöker hålla med. Vi är på 12 000. Jag ligger svag i dykningen. Det är svårt att rimma in frontryckorna. Dra ner lite gasen. Men saken är den, jag drar betydligt mer bränsle om jag ska försöka komma i kapp i det genom en ständig stigning, så... Ja, nej men nu är det... Jag har inte lust med det. 12 000 fot. Fast det är 13 minuter kvar ungefär. Jag inleder en vänstervarv, svagt vänstervarv. Japp. Yep.
Okej, nu har jag koll på var vi är någonstans. Den lilla triangeln där, och sen kommer bergsryggen, och sen ligger Bastak på andra sidan. Mm. Jag tror vi är okej om vi håller oss här. Mm. I 6-7 minuter till, i alla fall. Precis. Rostig på formationsflygningen. Inte för att jag någonsin har varit polerad på det, men... Ja, men det är fint. Har vi shooter i närheten, eller? Ja då. Ja, nu är jag shooter där. Ja, nu har jag jädra buller här. Jag ska hålla mig lite längre ifrån er, men... Alltså 200 knop, det kanske är lite långsamt för F-39. Du får ju ta eget tempo om du vill, du behöver inte ligga med oss om du vill. Alltså jag kan ligga med er, och jag föredrar att inte bränna en massa bränsle i onödan. Ja, men bra. Nej, jag tänkte sätta mig och hålla mig. Men det gäller ju också att jag ska vänja mig vid att hålla DT9:ans tempo med ett snabbare flygplan också. Det kommer bli kul att se vad Shooter skriver i journalen sen om L39. Jag gillar verkligen hur du har porträtterat liksom lite satirtyper av oss. Jag älskar det. Ja, liksom det Shooter, kontorsansvarigen som gick in i flygvapnet, gör fortfarande bra kaffe som imponerar till och med högsta cheferna liksom, bara, jep. Och så Airfix som såhär fnissar över kokörd. Varför har jag känt av att Pia skrev det? Nej. Hon har inte skrivit någonting. Läst har hon gjort, men skrivit har hon inte gjort. Och Vision som är den stereotypiska norrlänningen. Som låter som han är uppväxt i Kalix-linjen, liksom. Jag ska inte vara orolig för Inge. Fan vad varmt det är! 5 plusgrader i Mellanöstern. Ja, det blir ju att göra sig egen publicering av den där sen. Vi borde se till att få in 37 i Cornerbots nya roman. Ja. Det känns som att finns det någon roman som 37 skulle passa i, så är det ju absolut den. Och det baserar jag enbart på vad jag har sett på omslaget. Det får bli call signs på några hotshot-flygare. Jag tweetar Cornerbot efter det här och säger att 37 har bestämt att vi har en roll i hans nya roman. Ja, den nya verkar ju vara lite udda också. Alltså, Cornerbot gör bra arbete när han skriver udda, det måste jag faktiskt säga. Jag ser fram emot den här. Och jag vet inte att jag har läst den, va? Vad sa du? Jag har ju läst det som han har skrivit redan. Ja, just det. Okej.
Ja, det är lite svårt att bilda en uppfattning om omslaget där, men det känns som att det är något så. Det absolut roligaste med omslaget är att jag är ju fullständigt förstörd som airsoftare. Så allt jag såg när jag såg på omslaget var, åh, schysst, de grävde fram en GOG AK5 åt Cornerbot. Liksom. Mm. För jag ser verkligen de utmärkande dagen att det är en GOG. Men att det inte finns så många andra AK5-replikas, det är en annan sak. Nu har jag legat rätt bra här bakom. Jinx är väl det, men... Ja, nej, alltså, frågan är om jag kan plocka er med en robot. Kan jag plocka er med en robot så ligger ni tillräckligt nära. Har du trimmat in så kan du fota lite, för jag... Ja, jag är ganska bra. Jag fotar nu. Ja, men nu, ett varv till, då är vi nog klar. Jag tror inte att jag får inte köra det här varv. Jag antar att det kommer en liten prompt, lite meddelande. 6 minuter kvar. Ja. Oj, oj, oj. Jag har inte fått någon bild på... där har vi en lilla knuffan. Ja, självklart så är det D-Vision tittar på först. Jag har hört att det är Eriks motsvarighet till Snövit. Grattis om ni förstår den referensen för övrigt. Fritt fram att sätta Master Arm på. Uppfattat att Master Arm är på. Shooter preparerar robotar. Shooter kalibrerar robotar. Shooter bekräftar god kalibrering av robotar. Jag tackar för ert samarbete. Håller upp någon pappskiva framför dem liksom, med någon slags kalibreringsmål eller något? Det kan man säga. Faktum är att jag har ett helt piano till hjälp. Wow, där var jag lite snabb. Försök att inte sabotera de herrarnas fina formation. Ja, det lyckas jag bra med själv. Oui. Yeah. Ja, där dök en L39 upp i backspegeln också. Igen. Och försvann. Okej, borde jag vara orolig? Det står 737 på min L39. Jag hoppas inte det är en 737 max. Kan vara. Snack om att Boeing hade otur med den modellen. Tog lite genvägar. Ja, det...
Det bestraffade sig. Framförallt då Airbus redan hade sin konkurrerande modell ute liksom. Fast de behövde ju, alltså de gjorde det ungefär på samma sätt. De satte ju också en ny motor på. Men de hade ju mycket bättre förutsättningar att bara kunna hänga på. Japp. Så att de var väl lika lata båda två kan man säga. Fast det är ändå otur med att två modeller kraschar. Ja, det var bara tragiskt. Men det var på ett sätt. Annars hade ju... Hade inte det andra planet startat, då hade ju aldrig blivit utrett liksom. Då hade det ju kraschat förr eller senare. Jo, precis. Ja, det är bara tragiskt. Klockan är 59 för övrigt. Ja. Bilarna hör av dem snart och... Vi är ju snart i riktning mot Bastak igen. Jag bara tänkte att det inte är att vi inte kan utgå ifrån att vi får en förvarning. Nej, jag tänkte att det här är sista varvet så att säga. Nu kommer jag att plana ut efter det här mot Bastak igen. Vi ser det så ut. Vi går mot Jenna tänkte jag. Kan vi inte gå mot kukhedarna då? Får vi se hur det ser ut där. Ja, vi ligger ju i förlängningen. Du lär nog se det när vi går nu. Ja, då går vi mot Bastak. Uppfattat. Fyra röda civila lastbilar, okej. Okay. Ja. Shooter bryter formeringen och påbörjar anfall. Primärt mål är helikopter. Fattat. Jag går, ökar farten lite grann, går mot bergskedjan. Går lite mer vänster. Se, Bastak, visst var det den där plätten som ligger närmare berget än där borta? Det ligger på andra sidan berget. Ja, men jag tänkte alltså, precis, andra sidan det här första, men det är som nästan nära kanten på den bortre där kedjan. Ja. Ska se, tappade jag bort det här. Jag höll på att pilla i cockpit där, hörde. Nedlagt flyg. Oroa inte dig flickan, jag tror att vi har bränsle för anfallet. Har du visuellt? Jag ser ungefär området där mötet ska ske. Precis, man ser massa stora industrifastigheter som sticker upp ovanför bergkedjan. Ah, ja, där, okej. Okay. Nu kommer jag kapta igen här. Ah, ja, jag kan öka. Vi kan gå 100 in om du vill, eller räcker bränslet till det förresten? Vi har 1000 kilo, så vi har 1000 kilo. Ja, då bränslar vi på. Shooter ligger top cover. Mötet skulle ske till vänster om stan, eller hur? Ja, i den sydöstra hörnet, typ. Okej. Okay. Mm. Ja, jag kan gå. Jag går höger lite grann. Vi får se om vi får visuell. Shooter har tally på helikopter.
Ja, jag ser lastbilarna. Det håller på och lämnar. Ja, jag har tagit på helikopter. Lämna helikoptern till mig. Lastbilarna, ja, följ lastbilarna vägen in. Jag har lastbilarna, jag går in framför. Jag kan ta någon som är på vänstersidan, högersidan här. Ta höger, ja precis, ta höger. Jag tar den här. Box 2! Roboten gick på facklor, jag ser det igen. Roboten gick på facklor. Vad fan? Gå runt för andra anfall. Går ut nord. Två lastbilar plockade. Byter vänster. Var nära, avbryter anfall. Sen jag kan komma i. Akta er, helikoptern avger small arms fire. Men han är inte på väg någonstans, utan jag verkar ha fångat honom på defensiven. Box du! Ah, fuck! Det skjuts från lastbilarna. Jag går in mot lastbilarna igen. Det skjuts mycket. Japp, det är bekräftat. Tjur går in mot helikoptern igen. Ja, det är väl en lastbil. Tror du avbryter bara, anfallet? Eller? Fel vinkel. Det finns en beväpnad bil inne i stan som skjuter på mig just nu. Mittengatan, rakt efter ett par... Jag ser en lastbilen, den är mitt inne i stan vid en korsning. Fan, nu skjuts det mer på mig. Västerut. Jag byter till guns. Träff på helikoptern. Bekräftar träff på helikoptern. Massor av eld mot mig just nu. Ja. Shooter byter till automatkanonkapsel. Min track är hard. Där, jag ser eldgivning, men jag ser inte sant att det är så tydligt. Där har jag en BLDM. Åh jävlar, jag hittar någon där. Vid lagerhusbyggnaderna så står en BLDM eller vad den heter. Ja, jag tog någon luftvärnsvagn som stod där. Ja, det är en kvar. Står ganska fan. Hade du koll på den andra trucken, eller? Jag såg att det sköt från inne i stan, men jag kunde inte skugga. Jag kan försöka se om jag kan hitta honom igen. Jag tror jag hellre tar BRDM-en där. Jag går in och... Gör så. Jag håller utkik efter sista trucken. Jag kommer från fel håll. Fan. Jag har honom. Ja, för att... fortfarande en massa eldgivning från stan. Där! Jag har honom också. Han är en del av en konvoj, så det finns en jävel med honom som skjuter. Okej, försöka ta honom utan att skjuta några andra hus. Nej, det ser inte bra ut. Är det nog bättre jag kommer från framifrån? Tjur går in med KSP. Shuro har förstört målet med KSP. Bra gjort. Rysk precision. Överskottsförlusterna är som max 10-12 personer. BRDM är kvar, det är ingen som har fått den, va? Jag tror jag ska kolla om jag kan ta den igen. Frågan är om det är värt överskottsförlusterna för att plocka måltavlor som inte är prioritet. Står en BTR vid sidan av vägen där precis vid de här lagerlokalerna. Ja, men det kanske var den jag såg. Det är kanske en BTR, även det är en sak som skillnad.
Och där är Kalles lilla jeep står parkerad där på kullen. Ja, fint. Ska vi se. Var är någonstans? Rockets. Ripple. Alltså jag tappar orienteringen där. Just det, jag vet. Om jag kan komma här då. Jag går in från bergskedjan hållet där. Från ost. Men det blir tojt. Det blir tojt. Ja, där är den. Fan. Han skjuter fortfarande. Det är bara en buss. Avbryter anfallet. Jag tror inte jag fick honom. Nej, jag testar. Nu sköts det efter mig igen. Jag är Winchester på raketer. Var fan är jag? Där. Nej. Miss. Ja, vet du. Ja, nej. Ja, kanske. Ja. Nej, jag träff. Du fick honom. Jag har kvar. Fick jag det? Jag tänkte så. Nej, ja, vi får se, han kanske smäller snart, men jag går in han och tar ett försök. Han smällde precis, jag kunde se det. Nu, ja nu fick jag meddelande. Ja men du, då är vi nog klar. Ha, coolt. När man kör två uppdrag efter varandra så här, då får man med scores från föregående uppdrag också. Ja men du, återsamling vid, vad heter den, Jedda? Eller ja, jag tror jag har visuellt på dig, så... Okej, när jag går mot... så jag går ut över berget här. Nej, jag har också visuellt på vision, så... Visual on vision. Ja, bra. Jag går mot Jenna. Master arm on. Eller off, menar jag. Uppfattat att vi anfaller mål klockan 12. Nu drar jag på gasen. Åh, vad mycket lättare den känns nu. jag behöver trimma om det här planet lite. Och snyggt jobbat shooter som fick helikoptern. Alltså. Var det med missil eller? Ja, det var det faktiskt. Tog ett tag dock. Första roboten gick på facklor. Och sen så trucken med KSP-poddar. Behövde inte ens använda Aken. Bra. Det är alltså... Kulsprutepatronerna är ju så vanliga i den här regionen så att de inte slipper ge dem bort i Kinderägg. Så. Jag har bara använt inte ens två poddar, raketpoddar, så jag har typ två halva poddar uppskjutna. Då blir det visumgrad. Ja, jag tömde mina. Och nu är jag ute och bära med sig dövvikten hem. Raketerna kan vi fakturera. Ja, precis. Ska jag testa? Nej, jag orkar inte. Fackla iväg. Ja, har vi 200. Ja, men 210 grader ungefär det behöver komma till. Kylrapporterar in har skickat facklan för att markera till Kalle B att vi är out of here. Jag går kurs 210. Bränslestatus efterfrågas. 400. 797. 852. Jag vet inte om det är 400 eller 4000, men jag utgår från att det är 400. Men det kan lika gärna vara 4000.
Oavsett vilket är det inte kritiskt. Vilken höjd ligger du på, Vision? Ni ligger bredvid varandra. På 7000. Ja. Jag bara försöker få Vision att komma om så jag ser honom. Ja, du låg lite högre, tror jag. Det är ju kvickare än så ser du mig. Har Kirsch i sikte. Bekräftat. Där har vi. Det går typ 215 grader så tar 215. Bingo. Jag menar, även fransmän måste få se ett riktigt jetplan emellanåt. Eller italienare, eller... Ah. Italienare. Se, planet är så obetydligt så att ingen bryr sig ens om vart det kommer ifrån. Kör du bromsar in rätt kraftigt här nu. Så... Jag lägger mig på Vision istället, han flyger lite lugnare. Gör så. Alltså det är lite halvknepigt för mig att hänga på MB-39 i den här. Jag har lagt... Jag testade någon kontroll för flapp som man kunde lägga det på joysticken istället, eller på gasreglaget. Yeah. Varje gång jag ska bromsa, eller varannan gång jag bromsar så kommer jag åt liksom det läget, så jag fäller ut klapparna. De bromsar ju rätt bra, de också. Ja, de gör ju det. Jag brukar bara dutta lite med bromsen så för att sakta ner. Ska du spara ihop till en Warthog-kropp eller? De är svåra att hitta lösa. De är inte svåra att hitta lösa, men de är dyra lösa. Komplett har ju dem, men de går ju på 2,7. Ja, det är det som är så sjukt. Det är, man sparar ju på att köpa... Kittet. Alltså, så här i efterhand önskar jag nog att jag hade köpt kittet, men det var nog lika bra att jag inte gjorde det, men... Jag är ändå rätt nöjd med den fotel jag har. Ja, men du har ju Warthog-stickan. Ja, så länge man har stickan så kan man ju köra mer den fotel man vill ha, så... Enda problemet är att jag kan ju inte skänka bort min styrspak, därför att den pluggas ju in i fotel, men å andra sidan... Om jag någonsin vill spela ett äldre flygspel med Hotas, då är det bara att gräva fram den stickan. Därför att den går som en enhet i Windows. Vilket gör att den är mycket enklare att programmera med äldre spel än vad A10-stickan är. Yeah. Och A10-stickan kan du inte göra så med. Men många äldre spel stödjer inte två olika joysticks. Och dessutom har man en tendens att prioritera flotten i systemet då. Mm. Så är det, ja. Vad bra det går. Låt mig säga det, men... De här uppdragen lyckas så bra. Det här var ju ändå inte helt enkelt, alltså att koordinera. Dels helikoptern som inte får smita iväg och... Så de där lastbilarna körde ju ganska fort, de slank ju. Det är så svåra att se i stadslandskapet, så... Ja, jo, när de var på yttre vägen då var det bättre, men... Så var det ju även civilian traffic på medvetet. Det skulle bli lite förvirrande, så. Jag kan öppna eld mot en buss med... med 12,7, så jag tror det gick ganska bra. Jag tror jag missade också, så det var kul. Så totalt blir väl collateral damage någonstans runt 30-40 pers, alltså. Nej, kanske någon punktering. Det blir många kameler för
Betala ut. Ja. Jag har en begäran och det är att jag antingen landar först eller sist. Vi får bestämma ja, vilket. Ja, du är fri att gå maxfart in till fältet och landa. Jag kommer dessutom att gå den här riktningen. Uppfattat. Mot udden, sen bryta in mot fältet och sen bryta över fältet och göra ett varv. Så jag tänkte dra ut det bara. Uppfattat, shooter fäller för att visa inbound. Se vad mitt lag kan göra. Ja. Hade jag slut på dem? Nej, där kommer röd. Nej, då hade jag en kvar. Eller du hade... Tjusigt. Se en roll då. Kom igen med det. Woho! Rolla, rolla. Det finns många olika färger här. Ja, oj, nej, jag ökade farten så mycket så att jag började stiga. Vilket kanske inte är så bra om man är inbound. Jag har inte fått radion att funka på denna. Jag får upp att se en utgråd hela tiden. Jag försöker ställa in rätt frekvens och i mission editor. Men man kan ju inte liksom manipulera radion. Nej. Så att, men jag läste någonstans som att det var liksom sådär. Jo, som de inte hade för att de inte var licensierade eller något sånt där. Alltså varför fungerar den på A4 då? Ja, det vet jag inte. De kanske har fått tag i SD-kort på något annat sätt. Skulle inte förvåna mig, alltså Heatblur använder ju deras A4 i sin trailer, så skulle inte förvåna mig om Heatblur hade hjälpt dem på den delen. Eller så baserar de det hela på en FC3-modul och de får den vägen. Ja. Fia flickan undrar om vi dödade civila. Vi kan säga så här. Om någon frågar, nej. Vi dödade absolut inga civila. Anfallet utfördes med precision av lokala säkerhetsstyrkor och dödade enbart måltavlorna som var, alla var väldigt mycket bad guys. Det fanns avbröt absolut... ju dessutom medvetet ett anfall där jag kom in lite så att jag hade hus. Ja, men det gjorde vi ju allihopa. Vi sköt ju bara när vi visste att fältet var grönt, så ja, det är liksom beviset sen. Jag bryter vänster över fältet där. Nu är du på vägen. Så nej, det har absolut inte dödats några civila. Och de här konstiga ryktena om att svenska stridspiloter flyger för ett privat säkerhetsbolag, de kan Sveriges television också glatt avfärda som grundlösa rykten spridda av Sveriges kommunistiska parti. I övriga nyheter, Moderaterna ser ut att vinna riksdagsvalet med en rekordmajoritet. Var det val 1980? Nej, 87 var, 80, var det ingen 88 val, var det väl val? Nej, 91 var ett val. Då borde det varit ett val. 3 in the break. Eller var det val 90 eller 91 var det ett val i alla fall. För det var då ny demokrati kom in. Ja, var det 91 så var det väl 88. Vad sa du? Var det ett 91 så var det väl ett val 88 va? För det var väl var tredje. Det var fjärde år. Ja, det var var tredje år fram till något år då man ändrade det. Ja, jo, det var något var tredje då. Vi som är så gamla minns det. Nej, men det var väl 1997 eller 98 eller 87 eller 88 så kom Miljöpartiet in. Det var då de släppte den här helt galna reklamfilmen med flumvänstern, flumvänstern. Den reklamfilmen är fortfarande bra. Vi behöver en remix på den och dess innehåll.
radiodisciplin. Flumvänstern, flumvänstern, flumvänstern! Alltså har man väl sett den där förbannade reklamfilmen, då går inte den att få i huvudet. Christian? Det går på bas. Jag tänkte fråga om du skulle till typ landdipp. Shudo ligger till höger om på banan. Ställ nere. Här finns bas. Kom inte långt i svängen här. FX final. Visst är final. Shooter off the active. Vilken sida tar du? Höger eller vänster? Jag kan ta vänster. Jag får varningslampa för dangerous altitude. You're dangerous. Alltså som sagt, en av bieffekterna med att växa upp, det är att man ser hur Maverick är omgiven av personer som faktiskt bryr sig om honom. Till och med Iceman verkar bry sig om honom på sitt sätt. Och vill liksom att, nej, men, ta hand om dig innan du får någon dödad. Men så får han någon dödad, så går han helt emo bara för det. Då du skotar över till din sida av banan så... Ja. Choo-choo! Snälla, låt det vara tillräckligt mycket ut här. Det var det också. Shooter har paket. Och där har vi era små flygplan på vägen också. Notera att Puffins flygplan står utanför en hangar omgiven av mekanikerfordon. Stackars Puffin. Han hade fått flyga Aiko eller Waffles flygplan i ramen hade varit med.